Det är första gången i en stor kontext som jag får tillfället att använda den oerhört rafflande PowerPoint-mallen för statens offentliga utredningar. Ja, så vi får se hur det här går. Jag tänkte prata idag om mitt särskilda utredningsuppdrag som jag har och sätta det i en kontext till skolans likvärdighet eftersom det är temat för det här passet. Mitt uppdrag är en nationell satsning på medie- och informationskunnighet och att värna det demokratiska samtalet. Och det här är inte en uppgift som utsträcker sig till skolan, utan min målgrupp för mitt uppdrag är Sverige, Sveriges befolkning och särskilda grupper. Den ingår i en nationell demokratistrategi som handlar om att främja, förankra och försvara svensk demokrati. Mitt direktiv, det här är så otroligt rafflande. Det är fokuserat, kan man säga, i den vida kontexten kring att ställa frågor och bygga kunskap kring hur vi bygger resiliens för svensk demokrati i en digital tid. Och ett särskilt fokus ligger på de utmaningar som regeringen har identifierat som knyter an till detta, det vill säga desinformation, propaganda och näthat. Och där man ser medie- och informationskunnighet som en möjliggörare för det här, att motverka de här sakerna. Och jag ska egentligen göra tre saker. Jag ska sammanställa och ta reda på vad det är som görs i staten, i civilsamhället. Jag ska lägga fram förslag till regeringen. Men sen ska jag vara en lite ovanlig kommitté på det sättet att mitt kommittédirektiv är lite annorlunda än hur statliga kommittédirektiv normalt sett är. Jag kommer ägna en mycket stor del av mitt arbete åt folkbildande verksamhet av olika slag. Så den här insatsen är en del i ett sådant arbete. Så jag tänkte roa mig lite grann med det då. Och folkbilda en smula. Jag tänkte backa bandet en sväng. Vi befinner oss ju i Sverige, som ni vet. Vi är en geografi, och i den geografin har vi bestämt spelregler som gäller för samhället. Vi kallar det för lagstiftning. Den lagstiftningen har ju många år på nacken. Vi har sen innan vi var en demokrati och är fortfarande en monarki. Och backar vi bandet till Gustav Vasas tid, 1500-tal, så hade Gutenberg ett 100-tal år innan hittat på tryckpressen. Och Gustav Vasa, han var inte helt nöjd över den innovationen. För han hade upptäckt att det liksom fanns en pamflettindustri i Sverige vid den här tiden som spred en massa desinformation, tyckte Gustav Vasa. Propaganda om andra saker och en massa hat om kanske Gustav då. Och när han började titta lite grann på det här så såg han att biskop Brask hade byggt ett stort tryckeri i Söderköping som han visste skickade ut en massa information som inte Gustav Vasa var så himla nöjd över spreds. Så han konstaterade att den här biskopen ägnade sig åt otillbörlig konkurrens och la ner tryckeriet. Det var ett enkelt sätt att minska på informationsflödet i samhället. Och under en tid därefter så var det en ganska repressiv period där informationsfriheten var klart begränsad. Men under 1700-talet och frihetstiden så hade vi två partier i Sverige, hattarna och mössorna. Hattarna, de var i majoritet för det mesta, men mössorna, de lyckades liksom driva på utveckling. Kungamakten var svag, och under den här tiden så formade vi tryckfrihetsförordningen. Gustav den tredje, som ni ser på bilden här, han tillträdde och tog tillbaka makten till kungahuset, så avverkade han tryckfrihetsförordningen på det sätt som den var under frihetstiden, och hans son fortsatte på det. Det var först 1809 som det här kom tillbaka igen. Och det här med yttrandefrihetsgrundlag som vi har idag, det är en ganska ny företeelse. Den kom till i sin nyare format 1992. Men det är fortfarande en lagstiftning som är skriven före internet.
Vi har ingen lagstiftning kring hur vi människor kommunicerar i samhället som har en, så att säga, modern utgångspunkt som stämmer ifrån en post-internet-tid, en tid då internet existerar. Utan vi anpassar och förändrar den lagstiftning som finns för att möta den här typen av frågor. Och digitaliseringen, den skapar en massa kluriga utmaningar för den här idén om nationalstater som har geografier. För all lagstiftning, den har en juridisk koppling som stämmer till hur många meter ifrån den församling som stiftar lagarna man befinner sig. Så är man i Norge så gäller ju inte svenska lagar. Och just nu håller ju britterna på att komma på hur de ska liksom vara ännu mera britter på sin ö. Med nya lagar, och så är det jättejobbigt att komma överens och sådär. I Sverige har vi haft massor av rolig lagstiftning under lång tid, och det här med just kopplingen till geografi, den är ganska välartikulerad om man tittar tillbaka i tiden i gammal lagstiftning. Det här är Västgötalagen från 1220. För mig i Göteborg då, jag valde att få min myndighet som jag är utlokaliserad till Göteborg lite i ljuset av det här då. För läser man Västgötalagarna så är det väldigt bra att vara göteborgare. Eftersom det, om man råkar ha ihjäl någon och måste betala böter på det, så är det mycket billigare att ha ihjäl folk någon annanstans än i Göteborg. Göteborgare är dyra. Men södermän och engelsmän till exempel, det är bara 4 marker billigt. Så ju närmare liksom epicentrum ifrån där lagstiftningen skrivs, desto liksom viktigare på något sätt blir det när världen är fysisk. Men när världen blir digital så förändras ju de här villkoren. Hur vi interagerar, relaterar och umgås som människor i en nationalstat får en annan struktur och ett annat sammanhang. Men som vi har hört idag så har vi ganska mycket juridisk barlast som finns tillbaka i tiden. En av mina favoritbarlaster, det är ju riksdagens sommaruppehåll till exempel. Det är ju designat på ett sånt sätt så att riksdagsmännen ska hinna hem och ta hand om höstskörden. Kan ju göra en bild av hur det ser ut idag när de gör det. Det är ganska roligt. Mycket av den lagstiftning och idé om lagstiftning vi har idag, om hur vi bygger en demokrati, om 4-åriga mandatperioder, informationsstruktur och så vidare, formade utifrån en idékonstruktion där informationshastigheten var lika snabb som en häst. Det tog så lång tid att ta sig till Göteborg, och tillbaka fick man ju rida igen. Det är därför riksdagen har liksom primäraktiviteten på tisdagar till torsdagar, så att de ska hinna rida hem. Så staten har inte riktigt, liksom det uppstår en mängd såna här juridiska och strukturella organisatoriska produkter som stämmer tillbaka i tiden. Själv nu när jag fick en statlig offentlig utredning på halsen så noterar jag att hälften av min instruktion som särskild utredare i regeringskansliet handlar om den ädla boktryckarkonsten. Eftersom vi skriver statliga offentliga utredningar som böcker. Och för mig som ska värna ett demokratiskt samtal i en digital tid så skapar ju det här naturligtvis friktion och utmaningar. För media och informationskunnighet i en digital tid handlar om så mycket mer och så mycket andra saker. I en tid där informationshastigheten inte var särskilt snabb, även om vi fick tidningar, tv och radio, så var informationshastigheten från centrum till periferi snabbare, men inte från periferi till centrum. Så maktbalansen, så att säga, i samhället, den kunde vara upprätthållen ändå. Jag kunde köpa att man ifrån stat och det offentliga eller från mediehus gav mig information med hög hastighet och att jag inte kunde kommunicera på samma sätt. Men i en tid där vi har möjlighet att överallt kommunicera lika snabbt så förändras min upplevelse och perception över vad som är möjligt och rimligt och vad jag kan förvänta mig. Om jag kan rösta supersnabbt i Mello, varför kan jag inte ta del av processer med en viss snabbhet som det offentliga tillhandahåller? Det är en fullt rimlig fråga. Vi
samlade också på sig en mängd metaforer om det digitala samhället som inte med självklarhet gör eller stämmer ur idén och tanken om vad det innebär att vara en medborgare i en digital stat. Det finns massor av intressanta metaforer som när man börjar skrapa på ytan på dem stämmer till eftertanke. Varför kallar vi andra personers datorer för moln? Varför gör vi det? Vad är grejen med det? Varför gör vi det? Det är en jättekonstig grej egentligen. Ja, det finns ju naturligtvis skäl till det. Men det är ju skäl som inte liksom är en del av ett samhällsprojekt utan som är en del av andra projekt. Och här behöver vi, tror jag, som medborgare när vi börjar utveckla och förstå vår egen funktion och roll i ett framväxande digitalt samhälle och vilka krav och skyldigheter som vi står inför, börja ifrågasätta många av de här systemen och församtalarna som finns runt omkring oss. Vi behöver också fundera över det här med vår identitet och vad det egentligen är att vara en medborgare i ett digitalt samhälle. Vem är jag i en digital tid? Vem äger min information? Vad är min information? Hur går det till? Hur vet jag vad den andra är? När den andra är? Och vilken funktion den andra har? Det är inte med självklarhet enkla frågor att svara på idag. Det där om var jag är blir genuint förvirrande. Det här är en bild från Googles timeline-funktion. Om ni har Google-konto och Google håller reda på var ni är någonstans, om ni som jag är lätt förvirrade, så kan man ju logga in och se var man har varit den senaste månaden. Och helt plötsligt så uppstår en massa frågor om mig och identitet och var jag är och vem jag är och när jag är. De allra flesta lämnar ju från sig den här typen av spår och rester av personlighet lite varstans under livet. Ofta för att bekvämlighet är mycket enklare att förhålla sig till en integritet. Och ofta i stunden viktigare även om man i det långsiktiga har andra idéer och tankar. Det här med det fysiska och digitala håller också på att smälta samman på nya och intressanta sätt. Det här är en 70-årig koreansk man som har en passion för Pokémon Go. Och med en sån passion så omförhandlas ju både det fysiska och digitala rummet på ett påtagligt sätt. Det här är ju naturligtvis ganska harmlöst. Men det stämmer ändå till eftertanke om vad vi menar när vi pratar om information, plats, människa, umgänge, engagemang, mediekunskap. Vad är det den här personen håller på med för någonting egentligen? Ja, om jag inte känner till location-based mobile gaming och vad det innebär och att man kanske, om man har tillräckligt många telefoner med olika konton samtidigt, faktiskt kan liksom slå ner ett gym själv. Och då blir det här tämligen obegripligt naturligtvis att förhålla sig till när man ser det på gatan. En annan sån här kluring när vi kommer till medie- och informationskunnighet, det handlar om grundläggande liksom samhälleliga klassiker av kunskap och hur de omtolkas och medieras i en digital tid. Hur många här inne har läst Iliaden och Odysseen? Ganska många. Herodotos, en skön lirare i den tidens värld, kan man stöta på när man läser om det forna Grekland. Och härom veckan så föreläste jag strax efter Ida Östengren som är docent i idé- och lärdomshistoria i Göteborg. Hon pratade om vikten av att förstå representationer av det gamla Grekland i kontexten av den moderna alt-right-rörelsen och hur olika typer av porträtteringar och gestaltningar av till exempel spartansk manlighet kommer igen i moderna representationer av vad det är att vara man i en alt-right-kontext i USA, symbolik som kommer igen och så vidare. Och medan hon pratade så slog det mig att min absolut senaste kunskap om den här miljön har jag inte hämtat ifrån bokens värld eller skolan. För
Jag började spela Assassin's Creed Odyssey för en månad sedan. Hur många här inne har spelat det? 1, 2, 3, 4. Ja, schysst. Hur många här hörde begreppet Assassin's Creed Odyssey för första gången nu? Ja. Ni kan få se bara en liten sekvens här. Cassandra, isn't this remarkable? We're so close to the gods, I can feel Apollo all around me. How did it go with Elpinor? We can talk later in private. Who's this? Just a simple pilgrim. He just saw the oracle. I couldn't help but ask if she's as glorious as they say. Well, is she? She left me with more questions than answers. That's the oracle for you. You weren't lying. It really is the spear of Leonidas. I may have mentioned you. Så i det här spelet så träffar man Herodotus. Farnavas, use your head. Well, it's just he seemed interested in legends. Like you. I thought you might get along. Så träffar man Herodotus, och när jag spelade i spelet så noterade jag i en konversation att man hörde att Herodotus kommer från ön Samos. Och det vet jag, eller jag var ganska säker på att det där är ju inte sant. Utan det där måste de ha gjort fel. Och när jag då träffade Ida på konferensen så frågade jag Ida, så här, du, Herodotus kommer verkligen från Samos? Ida bara, nej, hur kunde du mena det? Och blev ju alldeles upprörd naturligtvis. Och jag inser att jag har snart spelat 60 timmar av det här spelet som är alldeles enastående roligt. Och lär mig väldigt mycket om antikens kultur och samhällsliv. Men i en konferens häromdagen i Göteborg där jag träffade 200 bibliotekarier så var det inte en enda av dem som spelar dataspel. Och inte en enda av dem som kan se eller förstå och begripa den litteracitet som inbegrips i den här kontexten. Ungefär 10 miljoner exemplar har sålts av det här spelet. Jag skulle tro att antikens kultur och samhällsliv i grundskolan lägger man inte särskilt många timmar på. I varje fall inte så många timmar som man spelar ett sånt här spel. Så var hämtar man sin representation ifrån, sin idé om kanon? Ja, det hämtar man idag från många olika håll, men inte med självklarhet ifrån de formella institutioner som finns. Och om det omkringliggande samhället inte kan förhålla sig till den här typen av kulturuttryck, till exempel ställa mediekritisk frågeställning i ljuset av en sån här porträttering till exempel, vad innebär det för hur vi tolkar vår egen samtid, för hur vi möter och förhåller oss till medier? Det är ungefär som att vi inte överhuvudtaget skulle ha sett på film idag eller ha läst böcker. Det är en ganska märklig grej när man börjar tänka på det. Och det finns inte en institution i samhället som förhåller sig till det här. Vi förhåller oss inte till spel som egen kulturform. Intressant. En annan intressant aspekt på medie- och informationskunnighet när vi kommer till samhällets digitalisering är att vi idag i allt väsentligt har en textbaserad internetupplevelse fortfarande. Det är bild, video och text. Vi googlar och så gör vi det med text. Men vad som börjar ske nu, inte minst i England och USA sedan några år tillbaka, det är ju att röst börjar bli en allt mer viktig interaktionsmodell för hur vi söker information och interagerar på internet. Med hjälp av röstuppkopplade högtalare i vårt kök så frågar vi vad är närmsta vägen dit, eller när sjönk Titanic, eller vad det kan vara för någonting. Nu alldeles nyligen så lanserade Google en tjänst, de demade den, och det är det ni ska se här, ett klipp från i våras, men nu är den i drift. Det är en tjänst som heter Google Duplex som innebär att man kan... Det här är ju högst hypotetiskt, för jag går ju inte till frisören särskilt ofta. Men om jag nu skulle göra det så skulle jag kunna gå in i min kalender och så lägga in en så här klipptid nästa vecka. Och så frågar min telefon mig, skulle du vilja att jag ringer och bokar en klipptid åt dig? Och så säger jag ja. Och då gör kalendern det. Och det ni ska se här, det är just hur Googles assistent ringer till en frisör och bokar en klipptid åt ägaren av assistenten. Happening, I'll see you. Hi, I'm calling to book a women's haircut for a client. I'm looking for something on May 3rd. Sure, give me 1 second. Mm-hmm. Sure, what time are you looking for around? At 12 p.m.
We do not have a 12 p.m. available. The closest we have to that is a 1:15. Do you have anything between 10 a.m. and 12 p.m.? Depending on what service she would like. What service is she looking for? Just a woman's haircut for now. Okay, we have a 10 o'clock. 10 a.m. is fine. Okay, what's her first name? The first name is Lisa. Okay, perfect. So I will see Lisa at 10 o'clock on May 3rd. Okay, great. Thanks. Great. Have a great day. Bye. Det väcker ju många frågor. Jag tänker ju direkt på bekvämligheten i att snabbt boka in individuella utvecklingssamtal i skolan med alla föräldrar samtidigt. Det är ju en ganska skön tjänst. Den är ju tekniskt sett fullt möjlig idag att göra. Men den väcker också frågor om media och informationskunnighet. Om det är den frågan jag ställer till min assistent är av någon karaktär och jag får ett enda svar. Hur förhåller jag mig mediekritiskt till det svaret i så fall? Hur introducerar vi en förhållningssätt till medie- och informationskunnighet i en allt mer röstinteraktiv värld? Där det kan vara svårt att särskilja vad som faktiskt är människa och maskin. Jag tänkte vi kunde lyssna på Barack, ett klipp som flera av er säkert har sett. Men som är så enastående bra att jag inte kan låta bli att låta honom hjälpa till här en smula. We're entering an era in which our enemies can make it look like anyone is saying anything at any point in time, even if they would never say those things. So, for instance, they could have me say things like, I don't know, Killmonger was right, or Ben Carson is in the sunken place, or, how about this, simply, President Trump is a total and complete dipshit. Now, you see, I would never say these things, at least not in a public address, but someone else would. Someone like Jordan Peele. This is a dangerous time. Moving forward, we need to be more vigilant with what we trust from the internet. That's a time when we need to rely on trusted news sources. It may sound basic, but how we move forward in the age of information is going to be the difference between whether we survive or whether we become some kind of fucked up dystopia. Thank you. And stay woke, bitches. Det är jättesvårt att skilja det äkta ifrån det falska. Och utan en medieinformationskunnighet som följer med i sin egen samtid så blir det svårt för oss att upprätthålla en demokrati. Och det får en mängd konsekvenser. Det innebär en mängd åtaganden för skolan och där den nya kurs- och läroplanen förstärker den här typen av insatser. Åtaganden, men där jag tror att det säkerligen går att göra ännu mer. Det ställer krav på biblioteksväsendet och öppnar upp för nya möjligheter. Det innebär stora utmaningar i hur vi utbildar en hel befolkning eller hur vi förhåller oss till den här typen av frågor. Vad är det vi alla behöver kunna och hur ska det gå till? Vad är folkbildningens roll i den här typen av frågor? Det vi kan veta det är ju att utvecklings- och förändringshastigheten i de här frågorna är hög. Och det innebär att de system som ska möta den här typen av utmaningar behöver kunna förhålla sig till den utvecklingshastigheten. För annars kommer vi allihopa vara ohjälpligt efter hela tiden. Vi behöver förstå andra staters förhållande till data. Det här är ett exempel från Kinas Open Credit System där man använder data om medborgarna för att kreditvärdera dem. Saker man gör som är positiva, det får man pluspoäng för. Om man betalar räkningarna i tid och går till jobbet i tid och så vidare. Saker och ting som man gör som är dåligt för staten i statens mening, säger repressiva saker om Xi Jinping eller glömmer betala räkningarna eller begår ett brott, då sjunker poängen. Poängen varierar också beroende på vem du umgås med. Umgås du med andra lågpoängare får du en lägre poäng. Poängen påverkar din möjlighet till att åka första klass eller andra klass på tåget, flyga inrikes, köpa en bostad, låna pengar. Det är idag flera miljoner kineser som har Open Credit System och 2020 har Kina sagt att det här ska vara en nationell standard. Det är också ett system som Kina exporterar till andra auktoritära regimer.
Det är lätt att liksom hänfalla till auktoritära strukturer i när rädslan i ett samhälle ökar. Men vill vi upprätthålla en öppen och liberal demokrati så är medieinformationskunnighet våra möjligheter till att förstå världen och bibehålla öppenhet absolut centrala. Medieinformationskunnighet sträcker sig också så långt till att kunna vara kritisk mot allt möjligt. Det här är ett exempel på... Vi kan ta bort ljudet på den här bara. Ska vi se. Det här är ett exempel på en tvålapparat. Och där har användarna uppenbarligen inte haft en bred användarmålgrupp när de har testat den här för... För den här maskinen funkar bara på vita händer. Och det finns många rasistiska tvålmaskiner i världen. Ställer man inte frågor om teknik och förhåller sig till teknik och bjuder in och jobbar i ett mer pluralistiskt och öppet sammanhang, får fler att lära sig till exempel programmering och så vidare, nej, då blir det svårt till och med att bygga så enkla saker som tvålmaskiner. Så jag tänkte bjuda på två reflektioner avslutningsvis. En ifrån en tänkare som heter Peter Pomerantsev som tycker jag ställer ett par ganska så träffande och kritiska frågor. Vi vill ju ha den här globala byn. Vi vill ju ha ett osensurerat informationsflöde. Men vad betyder det att ha hög informationsfrihet när det också uppstår en massa dynga i systemen? Och hur hanterar vi detta? Det är stora frågor i vår tid och där spelar utbildningssektorn naturligtvis en viktig roll. För egen del så funderar jag kring saker som vad betyder medie- och informationskunnighet i ett digitaliserat samhälle? Vad inbegriper ett sådant begrepp idag? Hur hanterar vi det? Vad behöver jag kunna för att kunna åtnjuta mig grundläggande medborgerliga rättigheter i en digital tid? Hur utvecklar vi vårt öppna och demokratiska samhälle utan att hänföra och hänfalla till auktoritära och repressiva strukturer? Och naturligtvis, vad är våra samhällsinstitutioners roll i denna tid av förändring och komplexitet? Det är frågor jag kommer jobba med i kommittén fram till hösten 2020, oktober. Och vill man komma i kontakt med mig eller kommittén så kan man göra det här på regeringskansliet. Min huvudsekreterare Henrik finns där också, man kan kontakta. Ställen jag själv hänger på för att bilda mig själv och andra, det är Facebookgruppen Digital samhällskunskap som jag kan rekommendera. Det är podden som Anders Thoresson gör som heter Digital samtal som jag har en tvåårig paus ifrån. Och en liten podd som Rise tillhandahåller för utbildningssektorn. Och ett nyhetsbrev som heter Spaningen och som finns på spaningen.se som är helt fokuserad på skolväsendets digitalisering. Så med det så tackar jag för mig. Stort tack, Carl. Tack.